Nej, nej, nej. Nej, men va? Hur gick det här ens till? Åh nej. Jag skulle... Idag så tänkte jag att vi skulle testa en challenge som går ut på att jag ska bygga ett hus där det inte får finnas några misstag. Inga alls. Så alltså, om jag sätter ut en vägg så måste den vara där. Om jag har satt ut den här väggen så måste den vara där. Sätter jag en vägg så måste den vara där. Sätter jag en vägg så här så måste den vara där. Jag får inte flytta på den. Om jag har satt ut någonting, då sitter det där. Det finns alltså inte någon kontroll Z, vilket vi liksom lever med idag. I dagens simsamhälle lever vi för att kunna ångra saker och flytta runt saker. Det är ju liksom det går ut på. Men nej, inte längre. Vi kör igång, tänker jag. Oj, det blir ett stort. Men det här känns bra, det här känns bra. Vi kör på det där. Okej, så tänker jag något badrum. Just det, ja. Nu är det ju en vägg här. Jag får inte flytta för den här väggen. Den här väggen är här nu. Förresten, här bredvid, det här är min pack challenges. Ja, som vi ser så är det stora kuddar här, puffar, en jättestor matta. Vi gör en liten hall här, så. Där har vi en hall i mitten av huset, hoppas jag. Gud vad bra, asså, wow. Vi gör något rum där, kan ju vara ett rum. Ska vi ha en övervåning, tror jag? Kanske, nej. Nej, vi struntar i övervåning, ingen övervåning. Vi gör en likadan sån här ruta här, tänker jag, så. Det ser lite ut som en mus, här är nosen, här är öronen. Kan jag göra något med det här? Ja. Det kan jag säkert. Nu gör vi tak. Det här är liksom en ny sida av mig som jag inte har sett förut. Jag liksom jobbar snabbt. Och jag kanske ångrar att jag drog den enda. Ah, ja. Ska vi se här. Där. Och så hit. Okej. Okay. Ja. Åh nej, jag vet inte hur långt jag ska dra den. Dit tror jag. Dit tror jag. Ja, det var rätt. Okej, okay, bra. Okej. Okay. Jag vet inte om jag gillar det här längre. Nej, jag ville ta ett sånt tak här istället. Okej. Okay. Ah, ja. Men det blir jättebra. Åh nej. Åh, var det där dumt. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Jag tänkte inte. Jag drog de här. Jag var på andra sidan och drog i de här. Alltså för att göra taket så här bredare. Och jag tänkte inte på att på andra sidan så ser man ju det. Här blev det jättelångt ner. Och här blev det kortare. Okej. Okay. Ja. Nej men... Jag vet inte vad jag ska göra med det. Ja, vi gör det här. Jag har en idé. Titta, vi gör lite så här. Det här blir fint. Då skulle man kanske ha tak som går ut över det. Kommer jag ångra mig nu? Är det är frågan. Där. Okej, okay, nu ska vi se. Nej, det är för långt ut. Okej. Okay. Don't panic. Åh gud, åh gud, åh gud. Jag vet inte. Okej, okay, vi drar ner den. Okej, okay. Det där är inte perfekt. Vad hände här? Vad är det här? En liten takkant som bara, hallå? Tak är inte lätt att arbeta med, okej? Okay? Ja, nu blev det en liten sån här på den här sidan också. Men det var meningen. Det var meningen att det skulle se ut så. Borde jag göra någon sån grej på den här sidan också? Men vad är det här? Vad är det här? Nej. Ja, men det är lite artsy. Ett blått hus. Ja, men det blir fint. Alltså, jag är väldigt nöjd med det här, ska jag ändå säga. Förutom de här. De här kan vi ta bort, men alltså, annars så tycker jag det här är rätt fint. Wow. En door. One door to rule them all. Ja, men jag gillar det lite. Vi köper den. Okej, okay. Det var nära att jag satte en dörr bredvid dörren. Alltså, det jobbiga är när man sätter ut trappor. Man ser ju inte exakt hur de ser ut. Den är ju liksom grön genomskinlig. Ja, ja, vi hoppas väl. Okej, okay, ja, men det duger. Den är väldigt vit. Väldigt såhär. Så, och så sätter vi ut här. Nej, de blir inte helt jämna. Kolla, den här är lite högre upp än den här. Men det är ingen som ser. Det är ingen som ser sånt, Nathalie. Det är ingen som ser det. Okej, så vi har två. Okej, de här rummen. Okej, jag säger okej hela tiden. Okej. Men de här rummen, de måste ju vara i den storleken. Så vad kan vara i dem? Good question. Thank you. Vi har hallen här och ofta så vill man ha badrum typ precis när man kommer in. Så ett badrum här någonstans, ett ganska stort kanske. Nu blir det ju nu. Nu börjar det jobbiga här. Så det blir ett ganska stort badrum. Där. Alltså föräldrarnas rum måste ju oftast vara ganska stort. Undrar om inte det ska vara typ hela här borta. Eller blir det crazy? Men föräldrarnas rum kan även ha kontor i sig. Så jättestort. En sån dubbelsäng tar liksom så här 6 stycken rutor. Sen har vi ett barnrum och så kanske ett barnrum till. Det kanske finns 2 barn. Ja, det blir bara en toalett, men vi kanske kan göra någon liten toalett här i hörnet också.
Jag ska liksom få plats med både ett vardagsrum och ett kök här. Det är liksom en jättestor hall här. Äsch, det löser sig. Det kan få vara öppet. Det får vara öppet. Okej, vi gör lite fönster. Jag tänker att jag vill att liksom mina fönster ska matcha. Och de här fönstren, de får vara för hundar och katter. Så vi köper hundar och katter. Jag gillar ju symmetri, men det är ju svårt. Det är jättesvårt att få symmetri när man inte följer Sims. Sims markerar ju liksom ut så här. Så här kan du ha ditt fönster. Men jag vill ju liksom kanske ha det så här. Nej, nu satte jag ju det utan och nu blev det ju inte samma. Nu är det väldigt mycket symmetri. Det här är ju nästan för mycket symmetri. Kan man ha för mycket symmetri? Ja. Åh, sånt här fönster är ju lite kul. Det är lite kul att ha i badrum. Det vore lite kul med ett sånt här stort fönster. Okej, så nu har vi ju liksom... Nu har vi ju vårt hus. Det här är vårt hus nu. Wow! Än så länge så har det gått väldigt, väldigt bra. Och jag tycker ändå att jag har ganska bra tempo här. Okej, ska vi ha dörren mitt på här? Ja, det kör vi. Okej, och så ska vi ha en dörr in i föräldrarnas sovrum. Den får också vara mitt på. Och sen in i det här barnets sovrum. Nej! Ja, okej. Det var inte meningen att jag skulle sätta den dörren där. Jag ville sätta den här i mitten, men nu blev den där. Åh, jag tycker det... Åh, nej, jag tycker det är så fult. Ska vi göra likadant på den här sidan då? Alltså, det är ju det. Jag vill ha symmetri. Då har vi ju det här stora fönstret här nu. Så det känns som att där vill man typ ha matbord. Men vet ni vad? Vi kan sätta lite bänkar här. Jag känner mig lite crazy, men jag sätter en bänk där. Vi skulle kunna ha kylskåpet där. Jag kanske skulle ha testat här först. Det blir ju inte helt perfekt. Jag ångrar mig lite, okej? Okay? Man får ångra sig i livet. Kommer de in till den stolen längst in om jag sätter den så? Men jag bara flyttar den lite hit så kanske de gör det. Okej, vi hoppas på det nu för nu är den där. Jag hoppas att de kommer in här nu. Det blir väldigt jobbigt annars. Okej, men där är en bänk nu. Jag börjar ångra den bänken. Jag ångrar min bänk. Jag gjorde precis mitt kök enormt litet. Alltså om jag sätter ett kylskåp här, de kommer inte kunna komma in i det. Liksom det jag vill göra nu är att ta bort den här skiten. Sätta den där. Titta, nu, där är bra. Men nej, nu backar vi. Det här är det vi har. Men vet ni vad vi skulle kunna göra för att göra köket ändå lite större? Vi sätter ut en halv... Nej, vi sätter ut en vägg bara. Vi har en jättestor hall nu. Här är hall och här är hall. Så nödvändigt. Vad ska det bli av vardagsrummet? Eller ska ett av barnrummen få bli vardagsrum? Det känns jättesorgligt. Jag bara, jag dödar en av barnen för att vi kan inte. Vi måste ha ett vardagsrum. Okej, men här... Åh nej, jag vill liksom, okej, nu ska jag försöka förklara mitt dilemma här. Men jag vill sätta en bänk här i hörnet. Men eftersom att jag satte ugnen här så kan jag inte sätta en till bänk här för det är för lite yt. Där skulle jag behöva ha den här för att kunna få plats med en bänk perfekt där. Alltså, vad ska jag göra? Vad ska jag... Okej, men vänta. Vi gör så här, vi sätter en bänk här. Och så får det vara ett hål där bara. Jag kan sätta någon växt där. Det blev liksom ett jättelitet kök helt plötsligt med en liten bänk här borta. Det är jättestort kök men det är jättelitet kök. Men var tusan ska jag ha vardagsrum? Här finns ju en massa yta. Men okej, okay, vänta. Vi ser ingenting. Jag vill sätta lampor. Jag känner mig lite spridd alltså. Vänta, okej. Okay. Jag säger vänta hela tiden som att så här, det är någon som måste vänta på mig. Nu blev den jättemycket högre upp än de andra. Du kollar på det. Det är kaos. Men nu vill jag ha de här högre upp för att de andra blev... Åh, det här spacet bakom det här lilla hålet. Vad? Jag måste typ göra någonting med det nu. Jag dör. Så, nu har vi fått lite ljus här i alla fall. Ska vi ha någon gardin också? Dölja våra problem. Åh nej, så... Åh, den liksom går in i den här bänken. Alltså, den här bänken förstör mitt liv. Kolla. Den liksom... Åh. Den går in i den bänken. Om jag inte liksom sätter den här, för då är det så här... Då märker man inte riktigt. Okej, okay, ja, men så kan vi göra. Där, okej, okay, jag gjorde det. I did it. Okej, okay, jag hade velat att de satt ihop nu. Nu satte jag inte ihop dem. Och jag... Det är lätt att ångra sig i det här. Fast det är just det man inte kan. Finns det inte någon sån här pall man skulle kunna sätta här bakom? Nu tar vi... Nej! Nej, men va? Hur gick det här ens till? Jag tittade så här. Åh nej. Jag skulle bara rätta till det här lilla misstaget lite med att sätta en bänk här, eller en liten pall där, ett litet bord, och så nu sticker den ut här. Men det är lugnt. Jag kanske kan sätta en garderob eller någonting här. Det är lugnt, vi löser det. Jag vill sätta en till nu. Eller, alltså det här är problemet. Man liksom gör ett misstag och så vill man rätta till det och då gör man mer misstag.
Men nu är det så här, kan jag göra mer misstag än det här? Skitsamma. I don't care. See if I care, I don't. Så, titta så fint. Ser lite weird ut, särskilt eftersom den är i någon slags konstig kanna. Men alltså det ser ändå mysigt ut, jag tycker inte det är så farligt. Så, en liten matta där. Den liksom känns lite out of place. Den är liksom så här bara mitt i alltihopa, den bara hallå. Men jag tycker köket blev fint ändå. Nu går vi vidare till vårt problem med vardagsrum. Jag vet inte vad jag ska göra. Vad ska jag göra? Vad? Jag vill inte ta bort ett av mina sovrum till barnen. Jag har kanske en lösning här nu. Om jag skulle sätta en sån här liten spis här. Om jag skulle sätta en liten sån här ved... Vad heter det här? Brasa? Väggspis? Ja, en spis. Ja, okej. Okay. En eldstad. Om jag skulle sätta en sån här liten eldstad... Nej, men vad heter det? Det heter inte eldstad. Jag ville ha ett annat ord för det. Men om jag sätter en sån här... Om jag skulle sätta en sån här liten grej här... Så kan jag ställa tvn på den. Fast tvn kommer se fett ful ut från... Nej, det går inte. Jag vill ju ha tvn emot en vägg. Vad ska jag göra? Jag vill inte ha en sån då. Jag vill inte ha en spis eldstad. Vi har ju den här lille. Hur blir det om jag sätter den här? Vilka hem har att man ser baksidan av tvn? Inga. Okej, okay, this is not really going so well for me. Eller får de inte ha en tv? Ska vi leka den leken? Ingen tv-leken. Eller så får de den här, okej, okay, vi väljer ut någon fin. Den är fin och vit. Ja men titta, den är vit, tvn är vit också. Det kommer inte, man ser inte. Okej, okay, vad ska de få för en liten soffa då? Jag tycker den här med kuddarna är kök. Okej, okay, nu ska vi sätta ut en liten fåtölj här. Och jag vill liksom fortfarande att man ska kunna komma förbi. I don't love it. Okej, okay, ja. So far so good. Det lilla badrummet behöver en toalett. Till skillnad från alla andra badrum så behöver det här badrummet en toalett. Nu är det ett fönster här så jag kan inte sätta en spegel där. Men vi kanske kan ha en spegel bredvid. Är det weird? Det är lite weird. Hur ska man kunna använda den? Hur ska man liksom luta sig fram och bara... Det blir ingen spegel i det här badrummet. Det är lite weird men det är så. Jag vill ha liksom en hög växt. Men som inte går in i väggen. Så den här, alltså jag har använt den här växten så många gånger i mitt liv. Okej, okay, men nu kör vi väl på den då. Det får bli den. De här badrumsmattorna finns i för få färger. Titta, nu blev den grå och tråkig och hamnade för nära väggen. Ah, ja. Ah, nej, jag ångrar mig. Den här mattan var fel färg. Ah, ja. Så nu har vi fixat hallen lite granna. Det var inte jättemycket i den här hallen. Det är en hall. Här har vi ju världens korridor. Jag tänker att här behöver vara någon matta. Vi har ett dilemma. Så man går ju här, men det här är mitten av liksom själva hallen. Men man går här. Kanske skulle sätta den här istället. Under... Nej, den får vara i mitten. Okej. Okay. Det är lite jobbigt för jag gillar symmetri och det här är inte symmetri. Sen vill jag ha typ en garderob här. Jag vet vilken garderob jag vill ha. Jag vill ha den här. Eller nej, den här. Fast nej, man ser ju genom den. Nej, men vi sätter en sån här liten garderob. Det kan liksom fungera som en sån här garderob som folk har i sina hallar. Där man hänger in sina kläder och så. Man vill gömma lite. Man vill liksom gömma att man har ett skräpigt hem som alla andra har. Alla har det, så jag förstår inte varför egentligen. Det här lampan använder jag aldrig. Vi sätter ut två såna här. Nej! Den här hamnade i väggen. Jag hade velat haft den här nu. Ja, we cannot change. Det har inte hänt så stora problem, men några så är få små problem. Typ att den här lampan är fel. Men det är liksom inte så jättefarligt. Det kunde varit värre. Jag tänker att jag säger så hela tiden, men det är sant. Alltså det finns ju en stor risk, om jag sätter ut lampor innan jag vet vad jag ska ha allting, att det blir konstigt, men det får vara så. Ska vi sätta, vi sätter en där och en. Okej, nu blev det fyra stycken. Jag ville bara ha två, men det blev fyra. And it looks kind of weird and the walls are really white. Vi har ju fördelen här nu. Vi kan välja vägg ut efter hur ljust det blev. Var lite kul med den här. Men den är väldigt blå. Det är så här typ poolgrej. Pooltapet. Men vi tar den. Jag har en tendens att sätta bänkar i badrum vid fönster. Och då kan man inte ha spegeln där. Jag vet inte om det är det att jag tänker att det ser ut som en spegel. Och jag bara, åh det blir jättefint att ha dem där. Och sen bara, men spegeln då? Spegeln. Jag tycker det ser lite fancy ut när man har två handfat så här på i badrummet. Det är så här, vissa hem har det och jag tycker det ser så coolt ut. Jag bara wow. Så kan man stå där och borsta tänderna i varsin något. Jag vet inte när behöver man två egentligen? Vart ska jag få plats?
får inte plats. Det känns som att om jag ställer den här så kommer den vara i vägen. För antingen när man tvättar händerna eller när man går på toa. Men jag sätter tvättkorgen utanför badrummet. Den fick inte plats i badrummet. Jag tror den kommer störa upp min frid. Alltså det går ändå ganska bra. Alltså jag är nästan besviken på hur bra det går. Jag vill ju liksom att det ska hända lite saker. Att det ska gå dåligt. Eller nej. Nej, jag vill inte att det ska gå dåligt. Okej. Okej, så. Oj, nu stängde jag ute jättemycket ljus. Det var ju dumt. Alltså det här med mattor, jag tycker det är svårt. Vad tycker jag inte är svårt i det här spelet? Det är min fråga till mig själv. Så, och så tar vi en liten dator. En liten dator, den blir bra. En fisk. Vi kanske ska ha fiskar. Ja, såklart, hallå. Jag så här tänkte att det skulle se lite coolt ut att sätta ut såna här lampor ovanför varje dörr. Jag ångrar mig. Nu går vi in i det ena barnets rum. Det här barnet vill också ha en sån här loftsäng, för det är roligt. Titta, så bra. Alltså vi har ju snart klarat av hela huset och gjort liksom väldigt få små misstag. Nu tänker jag speeda upp ännu mer här, för att nu har det gått för bra. Ja, den här tonåringen gillar att pyssla. Nu känns det som att jag gör en speed challenge. Som jag gjorde i förra videon. Men alltså, det går ju för bra. Jag är för bra på det här. Nu har vi inrett hela huset här. Och det har gått jättebra. Alltså, vad ska jag göra liksom? I'm too good. I'm too good at this. Och till och med det här klarar jag. Alltså, det här är så svårt att få rakt. Och det ser ganska rakt ut till och med. Vad är det här? Wow, my god, kolla! Det ser så fint ut! Alltså det är ju sjukt, för det här är ju liksom något av de bästa byggen jag gjort. Hur är det ens möjligt? Nej, nu kommer man ju gunga in i picknickbordet, det var ju dumt. Okej, det där såg lite konstigt ut, men... Jag gjorde lite såna här vägar här nu på slutet. Vet ni vad? Jag tror faktiskt att vi är klara med det här huset. Och det gick ju jättebra. Alltså, det blev bara små misstag, men jag är jättenöjd med det här. Vi lyckades lösa de mesta misstag. Det värsta var väl det här typ, men det löste vi ju jättebra. Och sen blev det lite litet, men alltså jag tycker det ser väldigt mysigt ut. Det här är ju ett riktigt fint hus. Det här stör mig fortfarande lite grann, men man kan ju leva med det. Hoppas att du gillade den här videon. Om du gjorde det så får du gärna gilla. Och sen kommentera och prenumerera och dela. Och ja, ni vet ju nu. Alltså ni vet vad ni ska göra. Ni vet. Ha det fint. Bye! Det kanske är fel att tänka att jag vill göra misstag. För jag vill ju inte göra misstag. Det var ju bra. Alltså det var ju bra. Jag gjorde ju bra av den här challengen. Det här var ju bra. Vi säger så istället. Jag gjorde det väldigt bra. Jag klarade den här challengen jättebra. Gud vad bra. Bra video.